tror jag aldrig faktiskt spelat in en video utomhus i Barcelona när det snöar, men det gör det nu. Och det kanske är för att vi pratar om finska Nokia som har fyra coola grejer som vi ska prata om nu. Presenteras i samarbete med Huawei. Ja, Nokia HMD, de presenterade sina första prylar på MWC 2017, alltså för ett år sedan. Men nu kommer de med fem stycken nya telefoner. Vi ska prata om tre av dem plus en liten bonusgrej. Det första vi ska prata om är nya Nokia 6. Det är en ny budgettelefon som kommer att ha typ samma design som den hade förra året. Men nu har den lite mindre skärmkanter. Den har en ny processor i en Qualcomm Snapdragon 630-processor. Och det förhoppningsvis kommer den ge lite bättre prestanda. Dessutom så, som sagt, så har man en lite mer kompakt design. Sen om vi går vidare till nästa mobil så är detta en av de mest intressanta som heter Nokia 7 Plus. Detta är en telefon som kommer att säljas för under 4000 kronor. Och den har en 18:9-skärm, en sån här avlång skärm som vi har sett i många flaggskeppsmobiler det senaste. Den har dessutom en Snapdragon 660-processor. Den är en av de mest kraftfulla processorerna i Qualcomms 600-serie. Dessutom så har den en full HD-upplöst skärm, den här 18:9-formatet, och den har ett stort batteri på över 3800 mAh. Nokia säger till och med att den här mobilen har 2 dagars batteritid, vilket man inte sagt tidigare. Så att det låter ju väldigt lovande, och för under 4000 kronor så verkar den riktigt intressant. Dessutom så har de ett nytt flaggskepp som heter Nokia 8 Sirocco. Och det är egentligen vad vi skulle beskriva som det riktiga första riktiga flaggskeppet från Nokia HMD. Den här telefonen har en POLED-skärm på 5,5 tum. Och den är rundad längs kanterna. Och dessutom så är den faktiskt i 16:9-format. Om vi kollar på designen här så ser vi att den har väldigt tunna ramar. Den är väldigt kompakt och väldigt modern design. Men den har det här 16:9-formatet. Och det gör att den är mycket kortare än många andra mobiler. Ganska kompakt mobil faktiskt. 5,5 tum skärm på framsidan. Och på baksidan så har de ett Carl Zeiss kamera, en Carl Zeiss kamera som är uppgraderad från Nokia 8 förra året. Det är en vanlig traditionell vidvinkelkamera som finns i många smartphones. Och dessutom så finns det en telefotokamera som kan användas för att zooma in i motiv, men dessutom skapa en sån här porträttlägesbild som vi är vana vid att se från många andra mobiler. Och det är faktiskt samma kamera som även används i den här sub 4000 kronors mobilen som heter Nokia 7 Plus. Den här nya Nokia 8 Sirocco kommer kosta någonstans mellan 7-8 000 kronor. De har inte spikat det svenska priset, men det är en riktig flaggskeppsmobil. Och en cool grej med den är att den faktiskt har ett rostfritt stål runt sig. Faktiskt nästan exakt samma material som Apple har i iPhone 10. Så det är ett typ av polerat rostfritt stål som man har runt sidan. Och det ger telefonen en otrolig styvhet. Medan aluminium kan ha en liten mjuk känsla så är det här rostfria stålet väldigt, väldigt hårt. Det är även lite enklare att repa, och eftersom det är polerat så är vi lite skeptiska till hur den här kommer hålla sig över tid. Vi har exempelvis sett ett liknande problem med iPhone 10, just med att färgen på utsidan kan skrapas av, men det är ett av de coolaste materialen som vi har sett i smartphones den senaste tiden, och detta är synnerligen ett riktigt flaggskepp. Den fjärde och sista saken jag snackar om när det gäller Nokia HMD är Android One. För tidigare så har Nokia släppt mobiler med väldigt ren mjukvara och väldigt snabba uppdateringar, men nu är man med i Googles officiella Android One-program, och det betyder att man har certifiering från Google för att erbjuda den här väldigt rena upplevelsen. För användare så kommer det egentligen inte vara någon större liksom praktisk förändring, för Nokia har alltid haft den här rena Android-upplevelsen. Men nu har man en certifiering från Google att där är en ren Android-upplevelse med säkerhetsuppdateringar som kommer. Android One kräver säkerhetsuppdateringar minst en gång per kvartal, men Nokia säger att man kommer fortsätta med månatliga säkerhetsuppdateringar för alla sina enheter åtminstone i typ 3 år. Ja, och det är roligt att se Nokia introducera flera nya prylar här och komma med i Android One-programmet. Vi återstår givetvis att se hur bra de här mobilerna är, som alltid. Vi ska givetvis testa dem. De kommer att lanseras någonstans mellan april-maj månad ungefär, allihopa, för olika priser som sagt. Alla är inte spikade.
Ja, så att fulla recensioner av de här mobilerna ska vi givetvis försöka få ut i samband med lanseringarna, så då får vi se hur bra de verkligen är. Men här i snöiga Barcelona så har vi fått lite nordisk inspiration och vi har tagit en titt på Nokia och HMD. I Spanien så vill man ha kontroll över allt och alla, så därför har vi en crowd manager som sitter här och håller koll på alla som går förbi.